det här är Minecraft, men jag är ständigt jagad av en dödlig orb. Det här gör jätteont. Solen höll precis på att gå upp här, så jag får väl bara kuta iväg och försöka överleva så långt jag kan. Den här orben, det är jättejobbig verkligen. Den är svinjobbig och låter. Men den är ganska långsam också, så jag hinner ju ta upp grejer, men det är ju stressande att höra det här ljudet. Jesus, vi har sten här. Hinner jag ta någon sten ens? Okej, vi får springa upp lite mer kanske. Åh, det här kommer bli jättestressigt när jag är nere i grottor och så, när jag inte har någon väg ut ens. Pickaxe. Tack. Åh, kolla, den tar sönder block där borta. Åh, den gör om allt till dött också. Nu dödar den kossorna. Åh, nej. Vi tar oss in här och tar lite sten i alla fall. Åh, ja, men jag hinner ta en till. Jag hinner ta en till. Så, nu kan jag göra en stenpicka. Vi kutar iväg. Hur tänker ni? Davan, det är bara kuta. Den hinner aldrig fatta dig. Alltså, ni vet inte hur stressigt det är att bli jagad av en dödlig orb. Ni vet inte hur stressigt mitt liv är just nu. Ja, nu är det inte så stressigt, för nu hör jag inte det här ljudet. Vi tar och gör en pickaxe. Nu börjar jag höra ljudet. Det är inte bra. Ska jag bara typ kuta ner här kanske? Oh, den corruptar på det här sättet också. Aha, aha. Vi gör så här. Och sköp! Oh! Och här har vi lite mat också om jag ska behöva det. Vilket jag kommer behöva. Ba! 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 Oh nej! Den är jättesnabb! Den är jättesnabb och jobbig! Oh nej! Jag fick bara en fisk. Jag dödade tre, men jag plockar bara upp en. Oh, vi måste kuta upp här. Jäkla orb, den är ju assnabb ju! Den åkte rätt ner! Rätt genom marken! Kommer inte upp tillräckligt snabbt. Vi måste fixa sten och vi måste göra mat. Ah, så tyst och skönt här. Här har vi sängar med ben! Vi kommer behöva tre ull för att göra en säng. Okej, vi har en grotta här. Jag tar och fixar lite sten medan jag kan här i alla fall då. Och sen kutar vi igenom typ här tror jag. Okej, jag hör orben. Jag är jättestressad. Håren reser sig på armen! Nu kommer det ju! Jesus, den är ju så snabb när jag tror att den är långt borta. Skitjobbig. Skit på dig, orben. Jag kan ju inte döda den med svärd heller. Så en yxa och sen drar vi. Så trä är alltid bra att ha med sig. Men det är lite stressigt om man har en orb i arslet. Hata när jag har en orb i arslet. Oh, där är det nu. Okej, det här är nice. Här kan vi få jättemycket pinnar på vägen genom att vi bara springer så här och plockar upp dem. Och det är en mesa, vilket gör att vi kan lätt hitta ett mineshaft här med lite grejer i. Om man bara håller utkik för lite hård i bergen. Då brukar det sticka ut lite kister här och var. Men en säng ska vi ta med tusan plocka ihop nu. Skepp! Säng! Åh, oh, så. Nu är det lugnt. Nu klarar jag mig på ett tag. Vi måste steka maten också. Gartem, nu kan jag inte sprinta. Jag får äta lite matbit här då. Kan inte bara gå ner här? Nej, det är bara... det är bara sådana terrakotta här ju. Finns ingen sten under det här. Här! Mineshaft! Jaha! Här kanske. Kikar på den här rälsen. Finns det någon kista här? Snälla, ge mig kista. Nej, okej. Men här nere... här! Kista! Nice! Plocka allt. Åh, nu hör jag den där jäken. Nu hör jag den. Det här är inte bra. Stress. Jag hatar den jäkla orben. Hatar dig, hör du det? Äckliga orb. Nu måste jag verkligen fixa en ugn eller någonting. Så jag fick torch bara. Inga facklor. Jag kan äta upp glowberries. Jättedålig mat, men de är gratis. Undrar vad jag ska göra med mina tre järnbitar då. En pickaxe kanske. Här under har vi såna här. Lush caves. Men det är inte därför jag är här, utan jag vill ha en ugn. Men jag hittar inte ut ur det här jäkla stället. Jag önskar jag kunde äta pinnar, för det har jag 14 stycken av. Men då förstör nog mina tänder. Det är inte bra att ha. Trasiga tänder. Inte gott att ha trasiga tänder. Kan jag hoppa upp här utan trasiga tänder? Ja, för jag använder inte tänderna för att klättra i berg. Man kan tro att jag gör det ibland. Trasiga tänder. Snälla, ta mig ut ur det äckla korrupta stället. Nu kan vi typ ta en båt över någonting. Är det hav här? Nej, det är mer mesa! Så går solen ner snart också. Oh, här har vi sten. Och lava och flygande ö. Det här är typ skyblock, vad coolt. Men vi tar lite sten här och så kan vi göra en ugn. Jag hör en orb, den är jättejobbig, den är där och jagar mig. Trasiga tänder.
tänder. Nej, nu skiter vi där. Nu gör vi en ugn. Rich. Oh god, den är jättenära nu. Okej, vi... jag kan inte sprinta. Men den hinner inte fatt mig än som jag går, så det är bra. Vi kanske kan börja steka lite kött och sånt i den här. Och sen typ bara springa runt i cirklar. Och undvika den här jäken så mycket som det går. Ställa ner här. Och så lägger vi in kött. Och den så. Kom, jaga mig hit. Jag äter en fisk så länge. Hallå, Orben, kom hit. Kom hit, säger jag. Vill du smaka på min butt? Very tasty butt. Very tasty butt. Vet inte vad jag säger. Very tasty butt. Haha, försök ta dig förbi den här. Okej, nu kutar jag och tar min mat. Nu borde allting ha stekt. Sköp! Nice! Och det jag ska göra nu är att göra en båt. För nu ska vi dra ut på de sju haven typ. En båt. Äter vi jättemycket mat. Nu går solen ner. Jäklar vad fort det gick ner. Och där var maten slut. Men vi gittar ut dit då tycker jag. Eller ska vi sova först? Kan jag sova utan att dö av den här orben? Och orben kommer... Där, jag ser den här uppe. Jesus, my Jesus. Stressiga tider. Stressiga tider. Skit på dig, orben. Den är, borde vara snabbare nu. Om jag åker bort här, ska vi se. Kommer den... Alltså, ni får se den i bakgrunden. Men liksom spånar den närmare mig. Att den alltid håller en viss distans, kanske. Jag vet inte. Det ser ut som att den är pyttelångt borta nu. Nej, nu är den snabb. Den är supersnabb. Den är alltid inom viss räckhåll för mig. Äckla skitorb. Vad behöver jag göra egentligen? Jag kan ju inte gå ner och mina. Det kan jag göra. Det känns som att den här orben kommer jaga mig till döden. Jag har ju sådana här sjunkna skepp och sånt. Kan man ju leta efter för att hitta typ järn och sånt då. Hopp! Här har vi sådana här gubbar i alla fall. Men finns... Åh, det är Trident! Trident-gubbe! De är livsfarliga! Skit på dig, Trident-gubbe! Jag hatar dig, ditt svin! Ja, djungel är ju ingen bra idé. Och där är den på havet. Oh, jeez. Nej, vi kutar igenom skogen, va? Man alltid var jagad av en äcklig orb. Som om mitt Minecraft-liv inte var stressigt nog. Så mycket krav. Mina, hugga, döda, förstör, bygg, överlev, surviva. Det är samma sak. Men ni vet om man har trasiga tänder. Trasiga tänder. Så går det bra att ha trasiga tänder. Kolla, kolla. Järn. Även om det bara är en liten järnbit så har jag tjänat på det här. Om vi bara har skuttar upp här. Tar järnbiten. Nej, så ramlar jag ner. Där har vi den. En järnbit. Och jag hör grisar. Hej. Jäkla orb. Nu tar vi grisen. Bah! Du, orben. Nej, nej. Åh, en köttbit. Orben har dödat en gris. Åh, den dödade den här grisen också. Perfekt. Slipper jag göra det. Ska vi bara springa runt här. Och så tar vi upp fläskbiten. Aj, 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 aj. Nu är jag korruptad här. Oh, wow, wow. Vad händer? Det läskiga ljud på gång. Jag gillar inte det här. Jag gittar. Det här var inte vad jag skrev upp mig på. Så här rullar inte jag. Grisen! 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 Okej, 11 pork chops, det är nice. Ska vi ta och steka lite då? Så har vi den maten avklarad i alla fall. Alltså klart du ska komma här och äckla dig. Kom då lilla skit, kom då. Haha, lurad! Plockar vi upp den här för jag har lite kött i bitar att äta i alla fall. Jag skulle väldigt gärna vilja gå ner i grottor och mina. Men den här åker genom väggar. Nu händer grejer igen. Uppgraderas du eller vad är det som händer? Jag fattar inte det här ljudet, det är jätteläskigt. Här har vi typ en grotta, va? Yes! Och nej! Det här var inte kul. Men vi kan ta sånt här. Vi tar en massa sten. Och så hör jag den jäkla orben. Jag blir nervös. Där är den. Fulis. Undrar om den följer med mig in i Nether också. Jag antar det. Nej, men en liten sköld, va? Tar och gör en sköld ifall vi ska ner i grottor. Och sen vore det bra att göra en pickaxe. Så vi tar och smälter det lilla järnet. Du, stanna där, hör du. Lilla orben, stanna där. Kom igen. Kom igen, järnet. Jagen. Nu. Bra. Så, springer bort lite mer. Och så gör vi en järnpickaxe istället. Skepp. Och skepp. Pop. Jag har inte sprungit förbi en enda by än. Å andra sidan kanske det är bra. Jag vill inte att de ska dö. Byborna är så snälla. Och jag är också en snäll pojke. Skulle aldrig döda någonting i hela mitt liv. Skepp. Pow. Skepp. Pow. Skepp. Pow. Skepp. Pow. Oj. Pow. Pow, sa jag. Jag skulle aldrig klä på mig ett annat djur på mitt huvud. Jag skulle aldrig göra det. Jag skulle aldrig göra en fluga för när. Grotta?
Är det en grotta jag ser? Är det en grotta? Ja, men där är det ju! Eller? Kommer det gå åt fanders nu? Det vet man inte. Ah, det gör det! Oh my god, nu hör jag den där. Åh, det var jättedum grotta att gå ner i. Extremt dum grotta. Äckliga ljud alltså. En savann? Det enda jag gör och springer hela tiden. Jag bara kutar för livet. Exakt. Konstant. 100%. 110% hela tiden. Grotta? Jajamän! Åh, vi åker ner här då. Vi åker ner här då. Här blir bra. Åh nej, den där är ju... Den har ju förföljelsemani den där. Eller är det jag som har det? Åh, här är inte bra. Okej. Jag är jätterädd nu. Det här var ett svindåligt val. Och så kommer det skelett också. Och jag hörde... Nej, det här går inte bra. Okej. Hur gör jag det här? Hur överlever jag? Oh my god, hur överlever jag det här? Oh Jesus. Aj, där blev jag corrupted rakt i arslet. Aj. Okej, det här är inte bra. Vi får följa den här gången och hoppas på att den leder ut. Ah, någonstans! Skelett! Urslingar! Oj, jäklar vad jag satt ut sån där. Nu är jag körd. Heta mat. En fackla kvar. Kaoset i huvudet stiger. Oh, där vill jag inte ramla ner. Hej skelett, ni är ju för jävliga. Och det var min sista fackla jag satte ut. Det var ju dumt. Det tar jag tillbaka. Hej skelett, hej skelett. Aj, det här är inte bra. Varför springer jag ner här för? Kaos i huvudet. Kaos i huvudet. Här hittar jag ju inte ens upp. Vad tänkte jag på nu? Här lyser det. Men det är lava va? Ja, det är lava. Spundered. Zombie. Där borta lyser det. Det är en lush cave. Jag hör inte orben. Det gör att jag jättegärna vill typ steka upp lite mat medan jag kan. Okej. Så lush cave innebär ju vad? Glowberries innebär ju. Det är mat. Där är orben. Alrighty then. Alright. Aj. Nej. Och den suger in mig. Kan jag fånga orben i en båt förresten? Jag kan testa, vi sätter ut en båt här. Det vore cool. Om det är en entity så borde jag kunna fånga den i båten. Det här är intressant. Gå in i båten. Aj, det gick inte. Aj. Nu dör jag. Åh gud vad jag blir widrad. Här är mat. Åh, nu har jag liv i alla fall. Men inget liv IRL. Aj, jag spelar det här spelet varje dag. Aj. Ta med båten. Okej, det var jättedumt att gå ner här tycker jag. Extremt dumt. Men det är fan så vackert alltså. Vi kanske kan hitta en väg uppe här i och för sig. Aj. Nej, det här går inte bra. Vi tar en båt här och så åker vi rätt ner bara. Woho! Aj! Allt jag ville göra var att äta mat.